We have a fortune. Well, sometimes you make $5 a day, sometimes you make 100. Det är inte alltid så att cykeln kan föra en till de ställen och till de personligheter som finns i ens omgivning. För att det är alldeles för svårt. Därför måste man ibland ta hjälp av apostlahästarna. Och på samma vis som jag gjort nu, ta sig upp till Mount Cook-området för att försöka bestiga berg och känna bergens lugna kraft och atmosfär. Och personligheterna, de finns även här. Bree Darkless är bergsguide. Och hon är den första kvinnan i världen att ha kvalificerat sig som en sådan. Och det gjorde hon under sen 60-tal i de europeiska alperna. Hon är en av de få kvinnliga elitguiderna i hela världen. Och hon är 8-barnsmor, 47 år gammal. Irländska är hon från en början. Och hon har bestigit några av vår världs allra högsta och svåraste berg. I came to New Zealand for the wilderness, for the lack of people and for a new life, especially for the children. Förresten, det höll jag nästan på att glömma av nu. Innan det här är slut så vill jag att ni ska möta det kanske allra största personligheten av alla som jag stört på här under min färd i Nya Zeeland. Ja, jag är brorsa åt Mikael då. Jag funderar många gånger på det här med det här stora äventyret. Sätta på arbetsplatsen och diskutera med kompisarna där och fundera på hur man ska göra. Men jag vill gärna bli så att det blir aldrig utav. Men nu har jag bestämt mig tillsammans med min familj då, att göra det här stora äventyret. Och bättre äventyrsguide än Mikael får man ju leta efter. När min kanske allra största kritiker beträffande mitt livsval, att tillbringa en stor del av mitt vuxna liv i cykelsaden, min bror Kalle. Ja, när han kom på besök ville jag först av allt att den dröm han närt under en längre tid. Genom att läsa om Australien och de sinnesbilder han gjort sig av kontinenten. Ja, det ville jag att skulle bli verklighet för honom. Till det var grunden till att han skulle förstå mitt vägval. Därefter förde honom till det kanske mest fantastiska en Tasmanien har att erbjuda resenären, Cradle Mountain. En tur efter en lerig led som förde oss genom storslagna alpina hedar med utsikt över vidunderliga dolomitklippor och genom en kall tempererad regnskog. Den rogivande nejden fick oss två att för första gången på länge sitta ner i lugn och ro och prata om allt mellan himmel och jord. Du hör den inte. Och för att begripa och lära sig någonting gäller det fortast möjlighet att frigöra och snabbt återupptäcka människans sinne och använda ögonen och se skillnad på den moderna människans tillvaro och det dagliga livet för naturens invånare. Och så som kängurun låta lukt och känsel stilla ens nyfikenhet. Och framförallt smaka det som serveras.
På detta vis introducerade jag min bror till mitt liv, till äventyret och till Australien. Själv så fick jag en helt annan introduktion till kontinenten. Well, it allows people who live in the city the chance to get outside and live in the great open outdoors so that they believe they're still bushmen from the early days of Australian history. Barbecue is very important to our national image of ourselves. It's our one contribution to global cuisine. And many people in Scandinavia may not think that our lifestyle is a real culture because we're so young. So therefore we try to institutionalize or mythologize many things about our livelihood and our lifestyle. And one thing in particular is a country race meeting, a bush picnic. And in fact, there's one on in a few weeks that my mates are going to, a Dederang, a place in northeastern Victoria near Yakandanda. And the big race on the day is the Dederang Cup. And you should come. It would be really wonderful. You'd love it. And behind them leaps to fame, last of all, Ponder would miss into the straight. One way of many across the track now. On the inside, Tripham Straight's up a couple in front of Starry Isle, who's out to have a crack at it. They're followed by Jane Rapper down the outside with Rapper Lad. In the centre now, Starry Isle. En sida av Australien har ni nu sett. Men det var inte den del av kontinenten som jag kom hit för att uppleva. Den del jag ska ta och visa er nästa gång. Jag, ensam med en extrem omgivning med extrema förutsättningar för att överleva. Ja, för i början av april åker Kalle hem och sen börjar den riktigt riktiga resan på egen hand för Mikael. Han fortsätter upp längs östkusten i Australien och från Cairns i början av maj ska han vika av in i landet i djungel och halvöken bland krokodiler och aboriginer, och målet är berget Mount Isa och staden Alice Springs. You'd be a bloody idiot, I think, because it's a bloody long way, and there's just no one out there to give you a hand if you run out of water or break down. Just no one. Jo, jo. Den inställningen beträffande mitt trampande har jag hört många gånger förut. Detta till trots har jag nu avverkat de första 40 milen av de 120 till Mount Isa, och jag befinner mig nu på Australiens savann. Men omgående insåg jag att vatten var en bristvara, till floder som var markerade som stora på min karta var helt torra. Att överleva i torkans hemvist och som cyklande äventyrare kräver extrema åtgärder. Det kräver all kraft och en obändlig vilja att nå ända fram. Varje tuff dag följs av en lång kväll tillsammans med kartan. Ty när det är 30 mil samhällen emellan gäller det att veta vilken av de övergivna byarna efter vägen som har vatten och vilken av de markerade vattendragen som inte är torra. Och det gäller hela tiden att vara uppmärksam i hur vem vet vad som väntar i det lugnaste av vatten. Tell us the story about that crook and a bit about your own crook hunting as well. Well, many years ago I was hunting crooks up here in this territory, and there's one stage there that an old black fella, he come on up and he said that his son had been taken by a crocodile, and he was crying and maiming on. He told me in the area that he was in, so I went up and we had a look. Well, we knew he was there. If we couldn't find him at that particular time. It was about 3 days later, the Aborigines had already speared him when I got to the area again. And that's when we got the croc. And we did get parts of the little boy out of him. And some of the parts were still laying up around his nest. But he was around about 16 foot, and, you know, a female.
Oh, cranky old buggers he was, eh? But that's many years ago. But he was a killer. Tibi bor i Normanton, ett samhälle på 1000 tappra själar. Här finns ett hotell med en mycket informativ anslagstavla beträffande vad som finns att göra i byn. Här finns en handelsbod, flera bensinmackar och en stor rosa pub kring vilket allt liv förefaller kretsa. How is life here in town at the moment? Oh, pretty good. Now and then, get hot now and then. You said that it was getting better, the relation between white and Aboriginal. Yes, yeah, pretty good now. I'm. What? How come it's better? Oh, long way now, than better than one time ago. Och vad gör barnen i Normanton? I go to the river and we kill snakes. All that. Go pigging? What is that? Shooting pigs. Sannoliken inte konstigt att man efter några år i Normanton i den 45-gradiga värme som råder mitt på dagen börjar sopa taket. Nej, tacka vet jag en grusväg genom Australiens savann. Och det farligaste mötena efter vägen var ej med stora spindlar och oräkneliga kritter utan med damm och flugor. Harmonin vid kvällslägret, det oväntade tecknet på sång och liv och de storslagna solnedgångarna uppvägde enkelt min törst. Det är i en nöjd som denna man inser att när bristen på något är mycket stort så är glädjen desto större när man återigen får det. Ja, i och med nu har jag nått fram till Mount Isa så är uppvärmningen inför det stora äventyret över. För det som nu väntar och det ni kommer att träffa mig nästa gång, det är en kanot uthuggen ur en trädstam på Sepikfloden i Nya Guinea. Bilder från Danimännens uppvärmning inför krig mal om och om igen genom ett liv. Och det spelar ingen roll att jag sitter här på en parkeringsplats i det moderna Singapore och gör i ordning min cykel inför den långa färden genom Malaysia och Thailand. Och 4 dagar har jag varit här i Singapore och allt det övermoderna som råder här och all stress som följer med den. Och jag kan säga i mitt hjärta och i mina tankar finns en längtan som gör att jag hela tiden vill återvända tillbaka till Danifolket i Baliemdalen i Nya Guinea. Thank you.